Det här är en av 10 filmer som vänder sig till dig som funderar på att starta företag. Nu tänkte jag prata lite grann om skillnaden mellan tjänst och produkt. En del kanske tycker det är självklart, men det är faktiskt inte alltid så självklart. Om vi börjar med tjänst, så finns det ju när du driver företag så finns det väldigt många olika sorters tjänster. Du kanske jobbar som advokat, ja, då erbjuder du din tjänst, din kunskap. Du kanske jobbar som journalist eller skribent, då är det din kunskap. Men man skulle ju också kunna tänka sig att man skriver en artikel. Ja, är artikeln en produkt eller är det en tjänst? Jobbar du med alltså att du erbjuder dina timmar, till exempel som byggare eller snickare eller elektriker, ja, då är det oftast en tjänst du erbjuder. Så tjänster, det är när du med din kunskap och kompetens utför ett arbete och kanske också tar betalt per timme. Så det är en tjänst. En produkt då? Ja, det kan man ju tycka är enkelt. Det är om du köper ett shampoo eller om du köper en byrå till exempel. Det är ju en tydlig sak, alltså en produkt. Men sen finns det ju också så här, om du till exempel har en bankapp, är det en produkt att du har en app i telefonen? Eller har du köpt banktjänster? Så skillnaden mellan tjänst och produkt är inte alltid så lätt att se skillnad på. Men just tjänst, då kan man tänka, är det min kunskap och kompetens som jag säljer? Och produkt, är det en sak som jag säljer? Men sen kan du också kombinera det här. Låt mig ta ett exempel. Låt säga att du jobbar som personlig tränare på ett gym. Då erbjuder du dina tjänster. Det kommer kunder till dig och sen så jobbar du med dem och så kanske du fakturerar dem per timme eller du kanske till och med har ett klippkort. Ja, men då har ju du bokat tid med dina kunder som personlig tränare. Då är det en tjänst. Men det kanske är så att du som personlig tränare vill ha lite tips på att du kanske ger lite kosttillskott till dina kunder. Eller du kanske vill tycka att de ska uppgradera sin träningskläder eller så. Ja, då kanske du säljer produkter. Du har en kund som köper dina tjänster. Men du kanske också vill sälja lite grann utav dina bästa varumärken eller produkter och sådär. Ja, då kan du alltså kombinera tjänst och produkt. Och det här, det är ju väldigt bra. Eftersom när du säljer dina tjänster, då är du också beroende av att du kan leverera. Ligger du sjuk i influensa i 2 veckor, ja då är det ju väldigt svårt att arbeta och erbjuda dina tjänster. Men har du då kanske någon typ av produkt som du kan sälja kanske på nätet, som till exempel den här personliga tränaren, att du kanske har något kosttillskott eller något annat. Ja, men då kan du faktiskt sälja fast du egentligen kanske då har varit sjuk. Så det finns fördelarna med tjänst är kanske då att du inte har några stora investeringar, för du har din kunskap och dina erfarenheter som du säljer på timme. Nackdelen med tjänst, det är kanske just det här att om du blir sjuk, ja då kan du inte leverera. Det kan också vara svårt att sälja samma timme 2 gånger. Men kan du kombinera dina tjänster med någon form av produkt, ja men då har du också skapat dig en liten buffertzon så att du kanske kan sälja dina produkter på nätet eller till dina kunder utan att du är beroende av din tid. Så nackdelen med just att sälja tjänster, det är det här med att det är just din tid. Men fördelen är att du kanske inte så mycket startkostnader. Ja, du kanske behöver ha en utbildning eller någonting sånt. Men du behöver inte investera så mycket för att komma igång. Med produkter däremot så kan det vara så att du behöver importera och bygga upp ett lager för att du ska kunna sälja dina produkter. Det kan också vara så, och det kan betyda att du binder väldigt mycket kapital i ditt lager. Det är en nackdel med produkterna. Fördelen som du kan ha med produkter däremot, det är att det kanske inte spelar så jättestor roll om du blir sjuk. Du kan också kanske sälja ganska snabbt, öka på volymen. Det är inte svårare att via en hemsida sälja 10 produkter eller 100 produkter eller 10 000 produkter på en och samma timme. Så att produkter kan vara på ett sätt ganska lätt att skala upp,
Nackdelen med produkter är just det att du kanske måste köpa in produkten innan du börjar sälja den. Men som sagt, väldigt många framgångsrika företag, de är ofta duktiga på att kombinera det här med tjänster och produkter. Och ett tydligt exempel på detta, det är Clas Ohlson, som ju ni alla säkert känner till. De säljer ju produkter i butiker. Det är allt ifrån skruvar och muttrar och lampor och allt möjligt på Clas Ohlson. Men de har också börjat erbjuda tjänster med Clas Fixare, tror jag tjänsteerbjudandet erbjuder. Och det betyder att om du köper en hylla så kan du också köpa monteringshjälpen hemma. Så att det här att kombinera produkt och tjänst, det kan vara ett väldigt bra sätt att, så att säga, hantera de styrkor och också svagheter som finns med tjänster och produkter.